Jag tycker om att jobba med människor. Jag tycker om att utveckla. Det driver mig i mitt ledarskap. Jag har varit chef i 20 år. Ja. Mm. Så jag har ju börjat från undersköterska och gått uppåt. Just det. Oh. När jag började jobba här så hade jag ju tidigare inte jobbat med hemtjänst. Så det var ju nytt för mig. Och då såg jag ju olika förbättringsarbete som vi skulle kunna tänka sig att jobba med. Och då fick jag känna att nu får jag inte sätta igång och ta över och förändra innan jag har lyssnat av. Vad vill personalen och vad ska vi göra tillsammans? Vi började med att gå små promenader och att de fick berätta vilka de var. Så att vi fick ihop vår gemensamma värdegrund. Så att jag har ändrat min ledarstil lite genom att jobba mer personcentrerat. Sen Liselott kom så har vi faktiskt var och en blivit mer sedda på något sätt. Man känner sig lite mer viktigare person i det här teamet som vi då är. Ja, då kör vi! Kör vi! Blir jag hörd och sedd är min fasta övertygelse om att jag lyssnar och ser andra. Liselott har förändrat verksamheten utifrån delaktighet och insyn. Påverkansmöjligheter. Om man är överens om en problemlösning för det bästa för brukaren eller patienten. Vilket ju är därför vi är här. Och det är det som är så roligt och det är det som är så fantastiskt. Och där är den min livsresa som jag gjorde under mitt arbete. Så där har han lite med sina foton och scrapbooking. Och där ska vi ut och köra lite spark. Ja. Och så får hunden följa med. Sen jag började här så har mitt största uppdrag har varit vårt förbättringsarbete. Den sociala samvaron och levnadsberättelsen. Ska vi fortsätta där vi var sist, Anders? Ja, det gör vi. En levnadsberättelse är det när vi fångar upp en persons så kallat livsresa och gör ett collage av deras liv. Då ser man personen bakom fasaden, kanske man kan säga. Gillar Sweden Rock. Man har ju en... Ett starkt minne därifrån. Det känns som att vi kommer närmare brukarna. Vi ser dem på deras vis och det blir väldigt personligt. Effekten av att man får prata om sin levnadsberättelse så kan vi förebygga ensamhet och minska medicineringen. Man kan få en livskvalitet och hitta något som man kanske har gjort tidigare i livet. Så det gav jättemycket.